Hej och välkomna till Arg Utlandssvenskan. Idag så tänkte jag tacka Linda Snäcker. Men innan jag gör det så vill jag först och främst tacka dig som tittar och prenumererar. Om du inte redan gör det så tryck på prenumerera-knappen. Tryck på gilla, tryck på dela, kommentera. Tryck på klockikonen så att du får en uppdatering från YouTube när jag lägger upp en ny video. Du kanske får det, man vet aldrig. Men hur som helst så lägger jag upp en ny video varje vardag mellan måndag och fredag. Så gå gärna in och titta en gång om dagen vad jag har lagt upp. Och om du vill stödja mitt arbete så går det jättebra. Och hur du gör det, det står i den lilla rutan under den här videon. Som med det sagt, låt oss gå till dagens ämne. Tack Linda Snäcker för ditt fantastiska inlägg för några dagar sedan. Jag ska ta och läsa upp det. Idag ska ni pröva på något som är oerhört skönt. Att inte bekräfta män. Jag märker att män ofta söker bekräftelse av kvinnor. Som mannen som precis tappade ut sitt kaffe på tåggolvet. Han tittade på mig och ville ha den där blicken av medlidande. Det fick han inte. Det var oerhört skönt. Ja, det kan också uppfattas som kallt och otrevligt. Men ärligt talat, hur många gånger har du som kvinna fått samma bekräftelse från män? Inte särskilt många kan jag gissa. Tänk på all energi kvinnor lägger på att se och bekräfta sin omgivning. Pröva en dag att inte göra det. Fokusera på dig själv. Gå in i din bubbla där du är viktigast. Njut av det. Jag tror inte att vi får en bättre värld av att vi människor inte ser varandra. Men jag tror att kvinnor generellt skulle ha mycket mer ork och energi om vi inte fokuserade så mycket på andra. Pröva! Hur kändes det? Hälsar Resting Bitchface 83. Tack Linda Snäcker. Tack för att du gör mitt arbete åt mig. När jag som man argumenterar mot feminism så har jag alltid i bakhuvudet att det finns många som kommer att tycka att jag saknar avsända legitimitet. Att jag som man vet minsann inte hur det är att vara kvinna. När jag som man säger att feminister, speciellt dagens feminister, helt enkelt är galna, empatistörda och psykotiska, så tänker jag för mig själv att det finns många som kommer att avfärda mig helt enkelt för att jag råkar vara man. Så tack så mycket Linda Snäcker för att du bevisar min poäng åt mig. Det är helt fantastiskt och tack så mycket. Jag hoppas Linda Snäcker och alla andra har en jättetrevlig helg. Och vi ses i min nästa video på måndag. Vi kan inte se på dig om du är en våldtäktsman eller inte. Och därför förutsätter vi att alla män är våldtäktsmän.